Jag är lite yngre. Vad är det du jobbar med? Ja, alltså, jag jobbar inte direkt med något sådär speciellt. Utan att jag brukar vara distribuerare och sälja skorpor ute på Vindsjön. Men det är kanske ingen lyckosam bransch sådär direkt. Men vad är det då? Säljer du ingenting eller vad är det? Nej, du vet, det är jävligt svårt att sälja alltså, skorpor när det inte är någon som köper. Varför är det ingen som köper? Nej, men du vet, jag står ju på ett smultonställe som de säger och säljer. Och det är inte alltid folk vill stanna och komma förbi och köpa. Hej hej! Här för att kolla hur det går för dig. Ja. Fint att ha det. Det går jävligt bra för mig. Jag ska börja ställa dem här nu. Skolterna. Sälj dem för 25 kronor styck kostar de här då. Det är fina skorpor hela vägen. Jag springer och köper dem på affären och så får jag här och sätter mig och säljer. Det går inte så jättebra kanske alltid, det gör det inte. Men jag brukar ju göra dem lite bättre i ordning. Förut då åt jag jävligt mycket skorpor. Men du vet, så fick jag ju ta lugnen ner mig. För att jag fick dem i halsen. Så jag slutade ju äta helt. Det var på dekis kan man säga. Jag brukar smöra dem och smöra dem och sådär. Nu tog du en tugga från dem här också. Ja, ja. Hur smakar de? Ja, fyra skorpor där. Fyra skorpor. Vad är det några kunder här då som kommer? Ja, det är inte. Det är inga kunder som kommer här då. Du är inte ställd in i stan och sälj, vet jag. Ja, det, du vet. Man har inte alltid kunder, va? Det har man ju inte. Pissa på hans varmkålburk. Ja, men här har du ketchup, så. Va? Vad roligt ändå. Ja. Utan att... det är mycket att stå och bara sälja alltså. Skapel! Det är ingen som har det här ute inte. Nej, det är mindre bra, men det är ändå... Skapel! Du vet, varje gång man kom som man ska sälja här så är det som aldrig någon här. Det här brukar hitta på grejer att göra. Vad är det du brukar hitta på då? Någon jag brukar slida.
Jo, så där gör jag, vet du. Jag bara slida. Var? Nej, får du någon kunde bara först slida? Nej, men jag sa det. Här gör jag för att underhålla mig själv. Ja, håll. Ska jag göra till? Ja, gör en. Vet du, Yngve, du får inte stå här nu med... Får du hitta någon annan smultonställe? För jag hade ett jävligt bra smultonställe inne i stan. Jag stod väl först i Systembolaget då och sålde. Jävligt mycket kunder hade jag. Men nu är jag ju... Nu är jag ju nästan ingenting. Då får jag inte stå där med. Nej, men då, inte vet jag. Man kallar väl, inte fan vet jag, kallar smultronställe om du inte får några kunder. Hur förtänker du då? Nej, men alltså jag tänker mer att jag får en chans att vara ute i naturen och ja, ha en bra där ute. Och slide lite på skärten och sådär. Träna lite grann samtidigt som jag säljer skorpor när det inte kom kunder. Då kan jag brukar springa lite ibland och sådär. Lite ryck och sådana där grejer. Jag kan ju kung fu också. Vad? Kommer du visa någon eller? Nej. Nej. Vad nu så? Gick det där? Ja. Nu låter det som att det kommer en kund där. Ja, ja, kom en kund där. Jag tror att han har skorpor med va? Får ropa in honom här? Kanske om han ska höra dig. Jag vet inte om jag vågar. Ja, rop in honom då. Ja, men du vet om man ska ha skorpor. Skorpor! Nej, vill du inte ha skorpor? Ja. Vatten och stanna. Ja, visst att det fanns skorpor. Du! Vet du? 1994 sålde två skorpor. Två skorpor? Två. Två skorpor sålde. Men du vet, det är bra man kan äta på jobb också. Det är jävligt bra fiberrikt då. Alltså, sådär. Då, men blir det inte ensamt i skogen att sitta hela dagen? Ja, alltså, det kan ju bli lite ensamt, det blir det ju. Men då brukar jag bara tänka att, ja, du vet, det finns ju fler som är ensammare än vad jag är. Jag har ju mina skorpor. Jag är kund! Ja. Ser du jag jonglera? Såg du det? Du, såg du jag jonglera? Ja, såg du. Det är väl bara jag som är ute i skorpor nu för tiden. Du vet, förut hade man ju en skorphusvagn som stod ute på näset. Och... Vad det får han nu? Ja. Ja. Jag har ett slider om jag kunde. Kom idag. Kolla här då. Nej. Nu slutar du. Nu skiter jag det här, vet du. Nej. Det är framförallt det som gör att det har blivit så här tidigt. Det handlar om när jorden snurrar längre från månen och sådär. Nu har jag sålt färdigt skorpa. Nu springer jag härifrån.